Hej, har några böcker här som jag tänkte rekommendera. Den första här heter Mitt instängda hjärta och det är Marie Nyan. Nadja undervisar i samma skola som sin man, Ange. De brinner båda för sitt yrke och sina elever. Men sedan tid tillbaka är de utsatta för oförklarliga och allt mer brutala trakasserier. Ingen, inte ens deras vänner, vill längre se dem i ögonen. Och till slut huggs Ange ner på öppen gata. Nadja försöker förtvivlat förstå vad som ligger bakom denna förändring. Vad har du gjort för fel som kan rättfärdiga detta hat? Men inte bara människorna utan också själva staden tycks ha surat sig samman mot dem. Och den enda som erbjuder dem hjälp är grannen Noget. Denna avskyvärde man som Nadja aldrig tålt. Vem är han egentligen och varför behandlar Ange honom plötsligt med en så stor respekt? Kan han ta dem därifrån? Men varför skulle de behöva lämna sin egen stad? Mitt instängda hjärta är en mardomslig skildring av förföljelse och en nedstigning i människans mörka inre. På en kristallklar prosa skildrar Marie Nyan en av de franska samtidslitteraturens mest framstående författare vart missunnsamheten och människoföraktet kan föra oss. Alltid lite till om att slåss för sitt liv, Frida Wallberg. Under hela mitt liv hade jag letat efter min gräns. Till sist nådde jag den. Jag hade aldrig kunnat föreställa mig att det skulle kännas så här. Alla som vill bli bäst i världen måste lägga ner ett stenhårt arbete. Men få har kämpat lika hårt som Frida Wallberg. Mot fysiska och psykiska övergrepp i boxningens machovärld. Mot sin familjehistoria, mot sig själv, sin kropp och hjärnblödningen som nästan avslutade hennes liv. Frida Wallberg är Sveriges främsta kvinnliga boxare genom tiderna. Alltid lite till är hennes egen berättelse från den hårda uppväxten via tonåringen som blir världens yngsta boxningsvärldsmästare fram till den vuxna kvinnan som når sitt livsmål. Och sedan går på en smäll som tvingar henne att inse att alla svårigheter inte går att lösa genom att ta i ännu hårdare. Alltid lite till är en bok som stör och berör om och av en av pionjärer som levt det liv hon själv och ingen annan valt att leva. Till männen som köpte min kropp, Louise Amcoff. En sann historia. Ni som betalar för andra människors kroppar finns överallt. Ni är någons pappa, farfar, bror, kusin, bästa kompis, chef eller kollega. Louise Amcoff var 14 år när hon sålde sin kropp för första gången. Bekräftelsen när okända män ville betala för henne var flyktig. Men spåren av deras övergrepp lämnade verkliga skador överallt i henne och gav upphov till allt större självförakt. Det här är en skakande berättelse om prostitution, ångest och självskadebeteende. Om en tonåring som älskar hästar, flyr från institutioner och säljer sig på lunchrasten. Det handlar också om alla män, unga som gamla, som anser sig ha rätten att köpa andra människors kroppar. Till männen som köpte min kropp är en brännande, aktuell och gripande självbiografi av Louise Amcoff berättad för journalisten Tove Sahlin. Anders Johansson under träden. Anders Johansson är född 1947 i Västerås, blev fil.kand. i Umeå 1971 och är numera bosatt utanför Kalmar. Tillsammans med Per-Ole Larsson foto har han tidigare publicerat två uppmärksammade bildberättelser, Hästen, arbetskamrater 1976 och Ölands stora allvar 1978. Våren 1981 utgav Anders Johansson den inträngande emigrantskildringen Mitt liv i Sverige och Amerika och i det stora kriget. Anna Devi, Eva ur spillrorna. Evas liv är i spillror. Hon lever i den fattiga förorten Trommermån utanför Mauritius huvudstad Port Louis. När hon tidigt fick lära sig att andra ser hennes kropp som en handelsvara. Här har textilfabriken där kvinnorna arbetar lagts ner och männen försöker återvinna sin aktivitet genom att dricka. Här en evighet från paradisstränderna
är den unge utlämnad åt sig själva, poeten Säd, rebellen Clelio, den ambitiöslösa Savita. Alla bär det på drömmar och alla vill rädda Eva. Men för de fyra vännerna framstår den spiral av våld och hämnd dras in i som är omöjligt att ta sig ur. Anande Davis, Eva ur spelaren, är en omskakad dramatisk roman om fyra vänner som berövat såväl barndom som framtid, framberättad på ett språk som är lika sparsmakat som när det är poetisk. Farlig förbindelse. När passionen blir ett dödligt vapen. Dan Gallagher är en framgångsrik New York-advokat med vacker hustru och charmig liten dotter. Han älskar sin familj och vet att han är lyckligt lottad. Kanske det bara är en sak han saknar någon gång, lite spänning i tillvaron. Så möter han Alex Forrest, en attraktiv, obunden yrkeskvinna. Med henne upplever Dan en weekend så laddad med hetta och passion att det överträffar hans vildaste drömmar. Men därför honom är ett tillfälligt äventyr utan förankring i verkligheten får en helt annan betydelse för Alex. Hos henne slår den uppblåsande attraktionen över i våldsam besatthet. Hon är beredd att göra vad som helst för att Dan ska bli hennes. Vad som helst. Fatal Attraction. Movie starring Michael Douglas, Glenn Close and Archer.